Eu Ei, vendo vento, colar. En liten The Forest video. Och vi ska ta och spela bombdefusalmanual.com. Ja. Nu tar vi och switchar seat. Idag så ska vi försöka spränga mitt rum. Okej, så idag? Är mikrofonen på här eller? Ja. Ta dröjt lite. Så, vad ska vi göra idag? Kan man se mig när jag sitter här? Ja. 5 minuter, 6 modules. 3 strikes. Okej, så den här... Vi ska slå det här. Titta, du sitter lite... Alltså, vet du, vi spelar in här på en annan kanal. Just det. Så det här är första gången vi spelar på den här kanalen. Den finns i description om du vill titta på. Så vi har 6 modules, vad fan. På 5 minuter. Okej, då kör vi boys. Okej, och jag får inte titta på hans skärm bara för att ja, han ska förklara för mig vad som händer. Och jag ska läsa den här manualen. Vad ska jag börja med att säga ens? Någonting, man ser det på bomben. Är det en timer? Det är 2 stycken sådana här med wires. Vad menar du? 2 wires? Ja, 2, alltså det är, du vet, sådana här wirekoder med olika färger som man ska klippa av. Ja, det är vanliga virus bara. Ja. Okej, hur många virus? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 virus? Ja. Vilka färg? Svart, vit, röd, gul, svart, gul. Okej, kutta den fjärde. Den fjärde? Ja. Är det ljus på förresten? Ja, det är. Okej, så det är en till som virus. En till likadan? Ja, en nästan likadan. Den är vit, svart. Va? Nästan likadan? Alltså det är likadan men det är olika färger på. Alltså det finns 2, okej. Okay. Hur många är det? 6 stycken. 6 igen? Ja. Finns det några gula? Ja, en. Finns det några röda? Ja. Ja, det okej. Nice. Okej, så vi har 2 knappar. En blå som det står detonate och en vit som det står hold på. Okej, hur många batterier finns det i bomben? En stor och 2 små. Så det finns inte 1 batteri? Nej, det eller, finns 2. Okej, det finns mer än 1 batteri i bomben. Ja. Okej, klicka och släpp direkt. På vilken? Den som står detonate. Okej. Åh, nice. Okej. Den som står hold då. Hold? Ja. Vad är det för färg på den? Vit. Finns det något som lyser och så står det någonting? Ja. Vad står det? SIG. S-I-G. Okej, håll inne knappen. Håll inne? Ja. Hur länge? Fortsätt, håll inne bara. Vad blinkar färgen? Rött. Släpp när det finns en 1 någonstans i timern. Ja, oh, nice. Okay. En minut bara. Okej, okay, det är 2 stycken likadana nu. Det är 2 stycken likadana kvar. Knappar? Ja. Vad fan? Det är 4 stycken olika symboler. Jaha. Om man ska klicka på någon av dem. Okej, okay, vad finns det symboler? Va? Vad finns det symboler? Det är typ... Vad fan, hur ska man förklara det? Det är en sexa, en omvänd trea med 2 prickar över, ett konstigt en och ett streck med 2 streck i varann. Som är lite åt sidan. Det är basically ett H. En sexa. Ja. E. Ja. En eller dubbelkryss typ. Dubbel. Nej. Med dubbel addition. Fuck. Dubbelkryss, ja. Jag hittar inte den som du menar. Okej, nästa är... Vad är det? Hur många till? 45 sekunder. Omvänt C. ett A som är fint. Ett A med ett streck i A-et. Och sen en trekant med lite saker runt omkring. Ett fint A? Hur fan ska man förklara? Gammalt A, det är inget streck i. Det är massa runda grejer på. Jag vet inte hur fan man ska förklara det. Inte jag heller. Hur mycket till? 15. Okej, klicka A. Nej. Då är det där. Okej, A. Snabbt. Vad är det? Jag vet inte vad jag har haft. Vad är det här för något? Testa bara, häng. Fuck! Hur fan skulle man förklara det? Det var det värsta konstiga A-et och sen ett till A. Sen... Vänta, man kan se det här. Nej, jag får inte se, fuck. Jag får se din. En sekund.
fan. Nej, vi klarar det här. Det gick bra ändå. Ja, vi var sist. Men hur fan har hon klarat det här? Ser ingenting. Det är två stycken till sådana där sladdsaker som vi gjorde i början. Vi kan börja med dem. Ja, hur många? Den första är 6 stycken. Okej. Finns det någon gul? Nej. Finns det ingen gul? Nej. Okej, på serialnyckeln på bomben? Ja. Är det sista numret ett udda nummer? Ja. Okej, kutta den tredje vargen. Tredje. Nice. Yes. Nästa är 5 stycken på. 5 vargs? Ja. Är det sista vargen svart? Ja. Ah, nice. Yeah. Okej, okay, vi tar de här nu. Det var de vi gjorde precis i slutet. De här symbolerna. Okay. Det första är ett C med en ring runt. Det sen så är det ett X med ett streck i. Ja, okay. Och sen så är det en stjärna. Och så är det ett snirkligt O typ. Ja, jag vet. Kutta C. Ja. Snirkligt O. Ja. I stjärna. Ja. Okej, okay. Nice. Nästa är ett en omvänd trea med två prickar över. En omvänd C med en prick i. Okay. Ett O med ett streck där nere. Aha. Och sen ett upp- och nedvänt frågetecken. Okej, okay. E. Streck, O. Ja. C med prick. Upp- och nedvänt. Okej, okay, nice. Två knappar. Mm. En röd med detonate. Och en blå med hold. Hur menar du? Ja, två stycken. På sidan menar du? Ja, vad står det? Ena står car. Andra står CLR. Okay. Är den som står car? Är den vit? Knappen alltså? Ja, den är vit. Är knappen vit? Ja, båda är vita. Okej, får vi göra samma sak. Okej, håll in den. Hold. Vad är det för... Vit. Blinkar den vit? Ja. När det finns en etta någonstans i bomben. Okej. Fan, vi måste vänta 6 sekunder. Kolla på den röda detonate så länge. Ja, men jag vet den bara på. Jaha. Så. Vad blinkar den för? Röd. Röd? Ja. När det finns en etta någonstans i bomben. Okej. Nice, vi är klara. Va? What? Mycket bättre där. Det var ju samma som hon hade. Nej, vi var 5 sekunder efter nu. Var det 5 sekunder? Ja, fan också. Vad skit. Oh. Jävlar, du sitter lite långt fram. Ja, jag vänder på mig nu. 6 sekunder, fan. Jävlar, vad bra, Rick. Ja. One step up. Ja, klicka på den. Vad är det? 4 modules. Va? Åh oh, jävlar, jag måste svara. Det kanske är andra moduler då. Ja, kanske är ska vi göra så. Jag provar denna. Om jag inte klarar den så kan vi switcha. Om du vill köra. Ska vi switcha med den? För grejen är att då kommer jag komma ihåg en massa från det jag hade. Ja, just det. Fast... Om du var okej med att sitta och spela. Ja. Är du... Nej, är du beredd? Ja. 5 minuter på oss. 4 okay. Modules. Välkommen. Jag ser en wire med 6 stycken i. Mm-hmm. Det är en gul. Nej, nice. Det är såna symboler igen, tar vi. Yep. Ett litet B med ett streck där uppe. Ett C med en prick i. Klicka på B, C, slang ja. Och stjärna. Ja, nice. Okej, okay, nu är det två nya saker. Ja, jaha. Ena så är det 6 olika ord som jag kan välja. Och så står det SES högst upp. Så jag kan klicka på de här orden. Så det står ses och sen like, aha, hold, aha, your, sure. Like, hold, your, aha, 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 och sure. Okej, säg en. Va? Ta någon bara, säg någon random, någon av dem. Okej, okay, jag tar like. Like? Ja. Har du en sån som your? Ja. Alltså inte you are utan your. Ja, your. Ja, klicka på den. Okej, okay, nu fick jag en helt ny ord. Nu står det red där uppe. Och så är det your, sure, hold, you. Alltså bara ett u. You are. Alltså your. Och aha. Det här är så jävla konstigt. Står det någonting högst upp? Ja. Vad står det där? Red. Röd. Aha. Det var det jag skulle se. Okej. Okay. Okej, okay, den som är i mitten åt höger. Ja. Vad står det på den? You. U. You. Ja. Ett u bara? Ja, bara ett u. Har du aha? Ja. Klicka på den. Nej, vad? Det är två olika aha. Har du två olika? Det finns två olika. Okej, nu är det nytt ord också. Nu är det okej där uppe. Ska man klicka på den först kanske? 55 sekunder! vad står det uppe? Okej.
Och KAI. Det, vad står det på den högst upp i högra hörnet? Okej, testa att klicka på den då. Jävlar. Men fan, de var konstiga. Och det var en till ny med. Ja, den förstår jag inte riktigt. Vänta. Ska vi köra en gång till? Ja. Är du beredd? Ett, två, tre, kör.